de gillar ju, de hypar ju sönder Umeå. Det har fört med oss som är från Umeå. Vi är som såhär less från tidigare. Och så kommer de liksom. Man bara, jaha, är det så bra liksom? Stad. Jag började med för att jag har min studie där och mina kompisar där. Ja. Och det är inte mer än det. Sen sitter jag i en vacker stad också. Och kul där. Och det är kul med studenter. Och det tror jag är hemma också. Man ja, och det är hemma. Också. Framförallt så är det hemma. Jag vet inte, det känns på som en stad där folk är så här. Jag vet inte om det är på grund av att vi har design i skolan och arkitekt i skolan. Men där folk är så här. Det är ganska konstnärligt och peppade. Det är ett kulturellt centrum liksom. Verkligen. Här uppe är det ju Umeå som gäller kulturellt. Du vill hålla på med musik eller konst eller vad det än är. Ja, och sen så är det nice. Men så är det för hela Sverige också. Att det är ändå ganska snygga tjejer ändå. Ja. Så här, komma på vad det är man är, du vet, som skateboard typ, eller som rap eller vad som weed. Det är någon hobby som man verkligen älskar och du vet är så insatt i, som man identifierar sig med mycket liksom, att hitta det. Jag pratade om att ha en idé där vi ska alla, man pratar om veganism, så är det som att det ska vara väldigt hälsosamt. Göra TV-kan bara baserat på vilket slags godis och kakor och bullar och tårtor och sånt som är veganskt, som du kan äta som vegan. Att bara, hur mycket skitmat kan du trycka i munnen som vegan? Det tycker jag är en bra idé. Ja, det är att ta död på myten att det är bara linser och grönvar. Det är så jävla skönt att slippa vara kvar. Nu kan jag bara vara så här jävla brydd artist. Oh shit, vad skönt. Men jag måste ändå ta hand om Erik och Hannes, så jag kommer ju aldrig undan liksom. Så. Sen när man är så jävla nostalgisk också, man vet inte vad som egentligen är bra nästan, om man ska vara helt objektiv, eller vad som egentligen bara är det ens, precis som du sa, alltså ens stad. Man blir förbannad blind när man är trygg, så. Det är alldeles för lätt att bli bekväm när det så. Så jag skulle lätt, om jag nu skaffade en brud här i Umeå till exempel, och ett jobb, och sen då skulle det vara kört, då är jag fucking imorgon.